till. Nej, det får ni vänta. Oh, han blev för sugen. Oh, vilken ångest. Oj, läppstift, det var lite... Shit, slog du fel. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn, Emil Hansius. Och idag har jag äran att gästas av Filip Horn och Goran Devon. Goran Devon och Filip Horn. Det klingar fint i käften. Mm. Ja, verkligen. Kul att gästa på kanalen. Alltså, jag ska vara ärlig och säga, jag är lite nervös. Jag är inte van att reagera på saker. Jag är skitdålig på att reagera på saker. Alltså. Du reagerar på livet hela tiden. Ja, exakt. Men jag säger inte det jag tänker. Men nu måste jag ju säga allt jag tänker på. Jag tycker att alla vi tre har bra kemi. Du, det tycker verkligen. Jag också är på. Eller? Så är lille pojk nyss. Så är lille pojk. Jag menar lille man. Det här stod man. Fan, kan ni lukta så gott? Ja, det är du som luktar gott. Nej. Du luktar skit. Du luktar gott. Renkösten. Ja, men du luktar fatig. Jag luktar bara mat. Men du luktar gott. Vi har precis spelat in en video på Philips kanal. Jag vet inte när vi lägger upp dem här, men gå in på Philips kanal och kolla in den. Jag har också spelat in en grej på din kanal väldigt just tydligt. Det. Så om den är ute så länkar jag den här också. Annars får ni bara gå in och hålla utkik på ja. Gordons och Philips kanal. Det vi ska göra idag, det är i alla fall att titta på det klassiska programmet Love at First Kiss. Som jag älskar. Och som ni älskar. Och ni ska få älska det snart. Ja, exakt. För jag har aldrig sett på det. Nej, men det går i alla fall ut på att du ska träffa någon. Och det första du gör det är att kyssa den personen. Och se om det uppstår love at first kiss. Snyggt. Jag kan ju fråga er, hur viktigt är en puss för er? Det är där kemin skapar ju. Oh, det är så. Ja, jag vill säga. Vet ni, min längsta kyss hur länge den var då? Vet du. Gissa. En timme. Nej, ska jag säga. Mm. Jag tror det var 7-8 timmar. Oj, jajaj! Skoj! Hela natten, på riktigt. Bara en kyss, inget mer. Alltså, vadå, det var en tajman? Alltså, var det en film? Tid, eller? Nej, alltså bara vart så. Var ingen film, ingenting, bara... För nej, bara, det var, alltså, det var jättelänge sedan. Det var typ, jag gick i master. Fan, ja, exakt. Då var du kär som din hälsik. Nej, nah, det jag bara gjorde. Alltså man andade ibland så här. Och sen fortsatte man. Men gick du på toan då? Du... Ja, alltså, så det, sen fortsatte man. Jaha, jag tror de gick samtidigt. Nu kollar vi videon! Nu kör vi här på videon, tack. Jag är lite chockad efter det där fortfarande. Nej, men kyssen ska ju vara kemigrejen tycker jag. Det är den som avgör exakt. Ska man gå vidare eller inte. Hur var våran så tyckte du? Det var ju exceptionellt. Det vi gör vidare med detta. Hur långt skulle du gå för att hitta äkta kärlek? Skulle du kyssa 5 minuter? Skulle du det? Alltså jag är så rädd för så här herpes som det heter. Men jag är så här, jag är Jonas här ikväll. Så, och den där hudförsvarssalvan ni vet, det innehåller Jonasolja. Så jag var så här aktiv bara frågade, ursäkta, har du någon typ av lepsyl på dig eller hudförsvarssalva? Så du måste fråga dig innan. Annars dör jag. Det där dödde ju stämningen direkt. Jag vet, men vad fan. Nej, jag skulle nog kyssa, nu har man ju kysst en främling utan att... Jag vet. Ja, vi kör. Bra sagt. Tack. Är man inte nervös när man går in i något sånt här så är man ju inte riktigt som man ska, tror jag. Det finns ju inga normala människor som går in här och inte är nervösa. Tror jag inte i alla fall. Jag tror Gordon hade gått in där utan att vara nervös. Du vet hur nervös jag är, du har det. Nej. Jo, varför tror du det? Du hade gått med den största pondusen, bara gått in där och gjort sån här. Jag vet hur nervös jag är för så här grejer, alltså pussas och allt sånt där. Jag kom in och hade vänt direkt och gått ut där. Så. Tidigare erfarenheter, jag har dejtat idioter. Vad är inte ni gjort? Douchebags. Sådana som jag kanske inte egentligen borde ha dejtat. Alltså kyssar är allt. Kan inte någon kyssas? Varför ser man fötterna? Man kan liksom inte lära någon att kyssas. Antingen så funkar det eller så funkar det inte. Det är klart man kan lära sig att kyssas, eller hur? Det är väl klart som fasen. Ja, ja. Och det är ju bara träning. Ja. Du vet ju Filip, vår första puss var inte så bra. Nej, det har ju blivit bättre, och du också. Ja, det tar sig. Nej, men det är allvarligt. Alltså, det är klart man blir bättre. Ja, ja. Och det sen är ju allt annat i livet så här. Man blir bättre på runka också liksom. Ja, men exakt. Grov. Eller förlåt. Man tänker inte att du är så där. Jag tänkte inte det första gången jag träffade dig. Men det är restaurangvärlden som gör så. Ja, det. Ja, just det. Vi gillar det ändå, Filip. Ja, man... Som är allt annat så här. Övar man tillräckligt mycket så blir man ju bättre. Ja, exakt. Och sen är det så här olika personer. Vissa matchar man ju sin kyssstil med och andra inte. Men så här, vissa så här. Jag har sett... Det finns ju kyssövningar man kan göra. Så här, man tar sin hand och sätter den formen typ så här. Och sen ska man typ så här låtsas kyssa den. Det är det som två läppar gör. Mm. Ska man öva där, typ. Har jag gjort det? Ja, kanske en eller två gånger. så. Finns det någon där ute? Hör av er. Jag gillar att simma på min fritid. Och sen är jag riktig livsnjutare så jag tar gärna en öl och whisky och... Till en härlig god fet cigarr. Livsnjutaren Johan. Mm, han är härlig. Som simma på sin. Jag gillar Johan. Ja, det är alltid kul. Ja, vi fortsätter säga. Nu stoppar jag för tiden. Jag ska hångla. En dålig kyss är när man typ gapar bara. Min drömpartner, hon ska vara snäll. Hon ska gilla att laga mat. Och gärna baka.
Det är det jag har som nummer ett. Han beskrev ju dig. Ja, verkligen. Snäll och gilla att baka och laga. Johannes 36 alltså, de var här. Kollar du på det här? Ja. Slide in en DM. Skriv ett lite DM till mig. Om man skulle gilla hockey, liksom en bonus eller en spot eller sånt där. Men det är inget jag ställer som krav. Nej, nu vill jag gå upp och hångla. Han är sugen på hångla alltså. Hon är nervös. Jag åker gärna med fötter, jag fattar inte. Med sin fotfetisch. Ja. Tror du Johan har det? Det här... Tror du Johan får det själv? Hur fan ska jag veta det här, Filip? Men det är väl en kul grej att fram. Men tror du Johan aktivt så här väljer att ta på sig klackar med fötterna ute? Det är ju vinter, eller kanske spelar in. Gör Ernst där med flit. Absolut. Tror jag vet att det han måste största fotfetischen ever. Ernst Kirchsteig. Men jag försöker verkligen säga så bara hör jag bara så här. Nej, fotfetisch. Nej, det är det. Det går ju inte att ringa. Vi kör. Hej. Hej. Får jag bara säga någonting? Bra. Nej, när man går in i en kyss, ja. Vrider man inte huvudet höger håll? De ser ut vänster, eller är det, förstår ni? Det är sant. Det är sant, det är höger, ja. Då går man i höger så här. Alltså. Ja, exakt. Inte så här. Det känns ju askonstigt. Eller? Det är fasen sant. Nej, det är vänster. Jag kör vänster. Gör du det? Ja, jag kör faktiskt vänster. Nej. Jo. Alla testar. Nej, jag kör så innan. Mm. Hur gör ni? Kommentera hur ni är. Alltså, det är, för det är inte, jag trodde alla gjorde det. Höger eller vänster squad? Oj. Brukar de vara så länge? Nej. Oj. Får jag bara pausa här? Har du långa? Det är, ja, dels det. Hur som helst. Det är ju ingen tunga action här ju. Nej. Det är väldigt höga andningar. Mm. Det hörs att de är väldigt nervösa. Men ändå kör de ju sten. Jag kollar på bilden här. Alltså det är lite rosig. Oj, kolla öronen. Jag har hört att man så här röda öron, då betyder det att man är... Är det så? Ja, när man får lite... Oj, din jag hår. Jag får ju... Oj. ASMR, det är ju. Oj, nu var det med händerna och jobbar med dem också. Oj. Det här kan bli någonting. Jo, det här... Oj, oj. Vad händer? Vad händer? Det här jag får rysningar. Alltså, det här är den längsta pussen. Är det rysningar? Jo, jag har aldrig varit med om en sån här. Det brukar vara... Och sen drar man. Oj då. Lång var också. Ja. Ja. Så gott du heller. Fan, jag är ju kort. Vad tycker du om det? Jag tycker, nej det tycker inte jag det. Nej. Vad tycker ni om så här längden? Vad vill ni att en kvinna ska vara? Ska den vara lång eller kort eller? Det där jag snackar om så mycket för att vissa här snör in sig i längder. Jag tycker inte att det spelar så stor roll. Nej. Det är så, kör bara, okej, om någon kanske är så här lång. Då kan man ju vara rädd att råka trampa ihjäl. Eller om någon är 20 meter lång. Men annars är det som, fan, snöet in på längden och uteslutit. Men jag fattar inte varför det blir sån grej, alltså. Nej. Längd, nej, det har inte jag heller fattat. Som jag som är kort, det är typ att lära mig att tjejer typ, killen ska vara längre och sådär. Så blir det typ att de har, alltså jag kan ju gilla långa tjejer ändå. Absolut. Men det blir ju som en grej typ att man inte, jag vet inte. Men det är någon sån här norm som kommer upp i samhället. Som bara, du ska ha någon, en kille ska ha någon som är mindre än en själv. Det är lite men mesta. Här, hela min uppväxt, min pappa är mycket mindre än min mamma liksom. Så för min del har det, jag tycker det är bara okej om en tjej är längre än mig. Ja, det blir ju ganska normalt ändå. Ja, tack. Ja. Nej, det får ni vänta. Oh, han blev för sugen. Oh, vilken ångest. Alltså, han har just kysst henne i en halvtimme. Och sen säger han, en till. Och då säger hon, nej, du får nog vänta. Och jag tycker det var bra, Jon. Ja, att han inte räckte sig med det där. Det. Han blev för ivrig. Kolla hans face. Det där är ansiktet av, besviken det där. Bra gjort av henne. Riktigt bra, Jon. Ja, jag fick respekt. Jag lider dock med Jon. Ja, jag klappar inte för det led, fan. Jag klappar för henne alltså. Ja, men han gick för långt. Han tog ett övertramp. Han kände inte gränsen. Nej. Nej. Han kände något annat i byxan. Exakt. Oh, vad knall. Oh. Nej, men jag fick panik på sånt där. Vad fan är det? Exakt, ja. Jag visste nog knappt själv om vad som hände precis. Det är så dumt. Vadå, kommer du? Jag trodde aldrig att jag skulle sluta. Nej.
Och hon ville inte. Hon sippade ju han totalt. Det var han som fortsatte alltså. Det var ju hon. Nej, alltså det här var det värsta jag varit med i hela mitt liv. Oj, så jag trodde hon var, alltså trodde det var lugnt. Jag tror hon gillar det. Hon säger det är det värsta hon har varit med om i hela sitt alltså, hon drar ju direkt. Men hon, nej men hallå. Om man blickar tillbaka, hon var ju verkligen in for it också. Nej, om jag får säga någonting, jag tror inte ens hon kommer dyka upp på den där dejten redan nu. Jag tror hon nej, drar nu. Nej, hon drar nu. Ja. Alltså jag kan tror, hon ser helt chockad ut, alltså man ser ju på henne att... Alltså jag trodde att hon tyckte om det lika mycket. Ja, men. Shit, vilken total... 360 tänkte jag säga, hon är 80 flippande. Stackars faktiskt... hon då, men varför avbröt hon det inte tidigare? Nej, faktiskt. Varför? Det kanske är med kameran och allting. Ja, hon kanske, ja, det är väl lättare sagt. Eller Hasse här bakom kanske sa, nej men du fortsätter typ. High five. Men jag trodde aldrig att den skulle sluta, jag trodde den skulle äta upp mig. Den lilla planen jag hade arbetat fram i mitt huvud, den bara försvann. Och sen så fick det bara ske naturligt det som hände. Alltså det här är ju de från förra avsnittet, ni har ju inte sett det men ni får se en recap här. Okay. Han har ju pussats här nu då. Det första jag tänkte på när jag såg henne var att hon var väldigt söt. Hon såg väldigt trevlig ut. Det var typ lite mysigt, eller han var lite mysig. Han typ frågade vad jag hette och så, och det uppskattade jag ändå. Är det inte en sån grej man alltid frågar vad heter hon typ? Ja. Han var så fin, han frågade vad jag hette. Ja, exakt. Ja, det är fan sant. Hon var väldigt försiktig och väldigt mysig av sig liksom. Han var... Vad har sagt här frågan? Vad heter du? Så här. Vad heter du? Åh jävlar, till och med jag försökte stå för det här. Han var väldigt fin och han hade jättefina ögon, det såg jag. Och så hade han lite fräknar. Det var lite gulligt. Ja, jag gillade hennes piercingar. De passade på henne. Hon var väldigt söt i dem. Ja, vilken snäll. Mark, hon också. Ja, Mark var också en riktig gentleman liksom. Verkligen. Mm. Ja, men han är en fin man. Det är väldigt speciell stil, jag tycker om det. Okej, så nu funkar det så här, boys, som inte vet. De har pussats, hon är intresserad, hon vill träffa henne igen, så hon går in i rummet och väntar. Och okay. Då är frågan, kommer Marco eller kommer Marco inte? Kom igen, Marco. Han är kanske världens härligaste människa. Och jag kommer aldrig få reda på det om jag inte går på speed dating med honom. Hon känns som en riktig down to earth tjej. Mm, verkligen. Alltså en riktig down to earth tjej som... Fått han den här på jorden. Ja. Hon har ett halsbande som pojkfan på. Det är oj, så oj, jäklar. Vad går på den? Jag gick verkligen in idag och sa att jag skulle lita på min magkänsla till 100%. Och då kommer jag göra det. Och så hoppas jag att det blir rätt. Nej! Han gick! Han drar! Han... Nej! Mamman, Marco. Han skiter i henne. Han sippar ju. Han sippar. Hon verkar ju skithärlig. Ja, och han verkar också skithärlig. Ja, han var ju skithärlig också. Han pratar ju jätte... Fan vad tv är bra på det. Han kanske såg att det var fan. Ja, det kan vara det som skrämmer vissa lite kanske. Ja, han blev rädd. Mm. Ska vi se varför då? Ja. Men min magkänsla säger mig att, att det stannade där. Jag kände inte någon magi när jag såg henne. Även fast jag tyckte hon var söt och hon verkade trevlig och så här. Alltså det är så fair enough, ja, men det är ändå synd. Jag tycker man kan ge folk en chans. Alltså, om man ändå har duschat och bytt kallingar och borstat tänderna kan man ändå träffa man kan ändå bara sitta och snacka och sen nej, eller gå där. För det känns lite drygt typ. Alltså bara, jag vet inte. Jag hade stora förhoppningar på det, Marco. Men hon här kommer hitta en trevlig liten filur snart också. Det tror jag också. Släda in i. Jag tänkte mer. Oj. Filur. Hej. Jag har precis fått här att han tyvärr inte kommer. Okej. Okay. Ja. Oh, vilken ångest! Alltså fatta pinsamt om man är med i det här programmet och sitter man där i soffan och säger hon, han kommer inte, eller hon kommer inte i alla fall. Nej, vad fan ska man räkna med? Hade ni kunnat lämna en person så, som ni precis har kysst? Nej, jag hade gått på dejten ändå och bara snacka. Ja, bara för att vara en good guy och sen kan man skita i det. Ja, exakt. Ni är såna fina gentlemen. Vi är fina, vi är gentlemen. Hade du bara dragit? Nej, det kan jag inte göra. Nej, men det finns ju inte alls kartan. Nej, men det går inte. Det här blir som en enda stor dejtingannons. Ja, verkligen. För såhär, Filip, fantastisk man. Gordon, fantastisk... Gordon. Så. Jag är lite lättad. Och lite besviken. Men jag är lite besviken därför att jag är faktiskt dit. Och tänkte att jag skulle ge honom en chans ändå. Det är lite hisslös. Ja. Kanske var också. Alltså om ni hade blivit sippade så. Ni hade suttit där så. Lämnade. Ja. Mm. Om ni hade blivit sippade. Hur hade ni känt sig? Det hade gjort lite ont i hjärtat kanske. Jag vet aldrig hem, jag skojar. Nej, jag skojar såklart. Ja, man blir ju lite såhär, vad gjorde jag som var så jävla dåligt? Man hade ju tänkt, hur pussar jag och vad gör jag?
Man lär ju få lite sämre självförtroende just då. Absolut. Nu har vi en ny tjej här. Varför börjar jag så här? Flamingos och fåglar och skit. Att jag ska kyssa en främling. Fast det har jag gjort förut. Cool sminkning måste jag säga. Karaktär. Alltså jag måste säga så här. Jag är taggad. För det här ser ut som en härligt speciell människa. Ja. Och då blir jag alltid taggad. Cool sminkning, hon har en flamingolinne. Hon har en blomma i håret. Ja, det har en fjäder i håret också. Och en fjäder. Det är en påfågelsfjäder. Ja. Hur kan du allt? Jag blir rest. Nej, jag har hårdare skithärlig. Carolina 25 student. Ja, jag tror på dig. Kom igen Carina för fan. Fast alltså, i ett stageat moment liksom. Att det är detta vi ska göra, du och jag. Vi ska pussa på varandra här nu. Jag kysste min gaykompis Andreas en gång. Och han blev jättearg på mig för att jag sa att han kysste dåligt. Men han använde bara hela läppen liksom. Och bara typ sög på mitt ansikte typ. Jag bara så här, this is not attractive. Det är inte så man ska göra. Slägg på hans ansikte. Vad tycker jag? Jag vill inte ens veta hur ni tycker om att pussas jag, faktiskt. Okay, jag tänkte fråga men jag vill inte veta. Jag vill inte berätta vad jag tycker om heller. Jo, jag vill höra. Säg, nej, men jag har inget. Jo, säg. Nej, men jag har inget som jag säger särskilt. Inte för mycket och inte för lite. Lagom. Det svenska som man kan svenska. Säga. Ja, verkligen. Ja, så är det. Jag ska lära dig att kyssa sen då. Så det blir vi också sen. Jag klarar mig rätt bra liksom. Men det är ändå... På något sätt så saknas det ju någon där vid sidan i sängen ibland liksom. Så man bara vill kunna gosa in sig lite liksom. Så. Det tror jag många känner också. Framförallt om man är singel. Att många saknar bara så här att ha någon bredvid varandra. Mm. Det är skönt att ni sitter här nu. Ja, men det håller jag med om. Så är det ju. Det är mysigt. Fan vad ni kommer få DMs efter den här videon. Men alltså, ja, nej, men det tror jag också. Närhet, det är härligt. Ja. Då ska, det blir intressant att se vem som de har matchat ihop henne med. Hon är ju speciell. Men är det bara, väljer de ut nu? Ja, programmet väljer ut. Så jag antar att det är någon som är lite lik henne. Hoppas jag. Nu kör vi. Ja, men det är väl lite fjärilar i magen. Ja, det känns spännande. Så här ska det inte bli. Jag tycker om drama. När jag inte själv är inblandad i det. Jag tycker om att festa och vara med vänner. Vad sjukt att säga att hon tycker om drama när hon själv inte är med. Det var lite läskigt nästan. Det var lite tokigt. Vad säger du, Filip? No comment. Och tycker om musik. Mina tidigare erfarenheter... En fråga. När de alltid står och sminkar sådär, sminkar man sig inte hemma innan man kommer dit? Eller varför gör de det alltid där? Jag undrar. Bra observation. Verkligen. Alltså, de måste ju tvinga. Ställ er här nu och sminka eller sådär. Ja, exakt. Men jag är klar, jag kommer hit. Jag sminkar dig för fan. Dating har väl inte varit såhär klockrena. För att jag har inte riktigt varit ute efter någonting. Men nu är jag lite mer såhär, men det kunde vara kul att träffa någon. På riktigt liksom. Min kyssstil, det är nästan så att man inte vill avslöja den, för jag är rädd att folk ska kopiera mig. Oj, va? Oj, nu har jag stora förväntningar på den här kvinnan. Jävlar, vilken självförtroende. För att hon har så bra kyss att hon vill inte dela med sig av det hemliga receptet. Du, jag gillar inte det här. Nej, vad fan, om man har något bra recept, då måste man ju dela med sig. Alltså, men det finns inte varför hon är singel ju. Förmodligen för att hon inte vill dela med sig. Alltså. Jag vet inte om jag törs pussa dig, för då kanske du kopierar min puss och så går du vidare. Nej, hon får ge sig. För att jag har hört bra saker om den. Jag vet inte om jag skulle säga att jag är en tjej som tror på kärlek för första ögonkastet. Är ni det? Tror ni på kärlek vid första ögonkastet? Ja, jag vill kunna tro det. Så. Du då? Alltså, jag är lite så här både och. Så här, man kan ju se vissa personer som man känner bara, alltså så här, kemin i en dig på, wow, det där var en fin person. Mm. Alltså fin, inte nödvändigtvis snygg eller söt eller vacker utan bara fin. Man kan typ känna själsligt att det är en bra människa. Ja, exakt. Men... Att såhär, det är bara det där en person jag kommer att leva resten av mitt liv med. Det känns lite överskattat. Ja, alltså jo. Love it first sight. Får ge lite tag kanske och sen kan man avgöra. Ja, men man måste som, jag tror, sen växer ju den personen på en. Men i början kommer man tänka, oj det här kan fasen vara något. Så har man ju tänkt på det. Ja, exakt. Så tänker man nästan alltid. Ja, exakt. Man måste ju gå in i din inställning lite. Ja, alltså, ja. Och så fortsätter man träffa henne och så inser man att exakt. Det var inte för mig. Eller hon inser, och så drar hon. Eller henne. Ja. Det ligger något i det. Men för mig är det bara hon. Tror absolut vid första kyssen. Åh, vad nervös hon är. Vad gulligt. Det ska bli häftigt. Det känns lite pirrigt. Lite nervös. Tänk om hon inte gillar mig. Tänk om jag inte gillar henne. Vi får se.
Alltså jag kan väl acceptera en dålig kyss, men då skulle jag nog inte ta en andra dejt liksom. Kom igen då Emma. Oh. Och Katarina. Oh, hon var hon lite besviken där eller? Ja, det är fan så. Se dig. Nej! Jo, där kom den. Ja, oh, där kom den. Ja, det känns bra. Oj, läppstift, det var lite... Shit! Hon ser ju också, hon torkar ju bort det från det nu. Det var fint, det var fint. Ja, det var gulligt faktiskt. Sa ni när hon drog bort, hon såg ju så här. Hon var chockad. Hon såg inte så glad, vi måste spola tillbaka och säga det. Vad sa du, Filip? Hon var lite chockad, känner jag. Ja. Herregud, vem kommer med läppstift till en kyss? Oj. Oj. Nu lackar hon ur. Nu är hon där. Aj, aj. Men varför måste du vara så elak? Nej, men hon är inte en härlig dam. Nej. Alltså jag tror inte. När hon säger så här... Att hon är bäst på att kyssas. Ja, nej, men det är lite dåligt. Jag får inte så bra mag. Jag tror ni inte är osäker och vill låtsas vara lite tuff. Så grann jag också. Fan, det där spikar du. Tack. Helt rätt. Bra jobbat. Tack. Tack. Okej, nu ska jag se vad hon säger. Vad tror du säger? Gordon? Jag tror att det där med läppstiftet, att det... Det var bra fram tills dess. Att, Nej, fast jag tror inte det heller. För hon sa att hon var en grym jävla kyssare. Det där var inte så jävla grym kyss. Det var så man jämför det med en jävla film från Titanic. Liksom. Men det krävs ju två för att göra en kyss bra. Ja, precis. Oh, wow, my man. Eller tre. Oh. Eller... Skulle definitivt göra om det 10 gånger till om jag kunde. Varannan bara, skicka in dem bara. Jag kör, jag står kvar där. Oh, den där blicken. Oj, oj. Hon ser förbannad ut. Skitlack ut. Hon andra verkar lite glad och härlig. Så. Den andra gillar jag. Hon kommer gå ut och mörda någon kameraman. Vad händer? Oj, vad är det här då? Ja, det här är hon från förra programmet. Hon pussade den coolaste mannen hittills i det här programmet. Som hade en hatt på sig. Och när hon skulle pussa damen så tog han av sig hatten. What a man. Wow, what a gentleman. What a man. Wow. Så nu ska vi se om det blir en dejt här. Det var ju en bra kyss. Det var ju inget fel på det. Alltså, kyssen är överlag. Det var precis som man ska göra, tycker jag. Det gick... man kan ju inte säga som förväntat i alla fall. För jag hade ju inga förväntningar. Nu vet jag inte riktigt vad jag känner faktiskt. Det är lite blandade känslor. Han verkar bara rolig. Nej, han älskar ju henne. Ja. Tror du det? Helt säkert att han älskar henne. På grund av vad baserar du på? Ja. För att han lyfter hatten. Nej. Nej, okej, kanske. Jo, men jag tror det här. Ja, jag tror bara en stil han kör med, eller? Ja, jag tror som Gordon där också. Han lyfter alltid på henne. Hallå, hallå. Ja. Hej, vad heter du? Ja, exakt. Ja. Bra! Hej! Senare. Det var väl tur att du kom. Du tog dig på att kyssa sig i alla fall. Det var väl bra. Vart är du från? Lund. Representing, fast jag kommer man. Men ändå... Det är nära, nära. Får jag bara säga någonting? Mm. Jag tycker de där verkar passa skitbra. Ja, det säger ju. Jag tror också. Jag får gissa att de där kommer fortsätta träffas efter programmen när det står sig. Ja. Jag hoppas det. De säger de är fina tillsammans. Mm. Ja. Jag måste veta vad din konstigaste tatuering är. Det är nog den jag har på fingrarna. Tänkte du säga vad jag tänkte säga? Nej, jag tänkte säga bra fråga. Jag trodde han skulle säga, och det får du dra ner byxorna på mig. Det är så dirty. Det är så dirty. Yeah. Vad betyder det? Det är min favoritlåsordande. Alltså jag fattar ju vad hon menar, alltså vad står den för? Alltså så här, ja. Vad har den för betydelse liksom? Ja. Inte vad betyder det på engelska, kanske. Jag var jättefull. Har du någon? Ja, jag har några. Okay. De göms lite. Jag har inte lika många som du. Hur gammal är du? Jag är 21. Och du? 27. 27. Är jag liten nu? Nej, ålder är bara en siffra. Det är bra. Man kan säga... Vänta. Sapiosexuell. Vad fan är det där? Jag måste säga, vi ser här på bilden att det är så sapiosexuell när det gäller ålder. Det är sapiosexuell när det kommer till ålder. För det är vad du har innanför pannbenet som betyder någonting liksom. Vi får bytes nummer sen då. Ja, det tycker jag. Hoppas jag har rätt. Jag tror det.
Och en till liten cheeky punkt. Varför tar ni inte av sig hatten? Nej. Då har han gått i mål. Okej, nu ska vi se, boys. Simon och Åsa har försökt att få till det trots avståndet. Men båda känner att kärleken inte är så lång. Fan! Jag trodde på dem. Oskar! Fan, ta det lugnt! Nej! Ta det lugnt, Oskar! Jag vill inte vara där. Släpp kniven, Oskar. Hur som helst. Det var det avsnittet. Vad tyckte ni, boys? Var det redan slut? Jag tyckte att det var jättehärligt att få sitta och reagera med er. Alltså, jag var lite nervös för att reagera här med er också, men... Det var ett härligt program, tycker jag. Det var härliga deltagare. Ni skötte det bra, båda två. Det var såhär, jag har ju sett såhär, vissa såhär snuttar på din YouTube-kanal också, Emil. Men det var faktiskt förhållandet rätt kul att kolla på. Här får vi göra om, grabbar! Det får vi göra. Glöm inte att gå in på Gordon Devons kanal och prenumerera på han. Grymma videor, det vet ni säkert redan. Och Filip Hons kanal som är grym på att laga mat och är otroligt inspirerande i det området. Tack så. Glöm inte att checka in Emils kanal. Och min också. Prenumerera på mig om ni inte har gjort det. Och ha det så jäkla bra, så ses vi snart i en ny video. Ha det bäst! Ha det bra! Tjena!